Nu ska vi ta in Karim, mannen med teorierna. Varsågod Karim. Hej, tjena. Jo, jag tänkte fråga om konst först. Det var en talare, hörde jag, sa att Heil Hitler, är det någon konst? Det provocerar massor med folk. Jag tänkte fråga Lars Vilk. Ja, alltså, det är ju inte konst, därför det görs ju inte som konst. Ju. Alltså, man kan provocera utan att det är konst. Jaha, men du sa att vad som helst kan vara konst. Ja, visst. Om en konstnär gör liksom en performance, och den performance består i att man gör en Heil Hitler-hälsning, så blir det ju konst. Men det betyder inte att det är bra konst, ju. Men det blir ju konst. Det blir konst. Jo, och sen tänkte jag höra. Du har fått det här idén från, som jag förstår, från Salman Rushdie, eller hur? Det är han som började först provocera muslimer. Sen jag har en teori om Salman Rushdie, hur han blev så känd i hela världen. Han betalade pengar till Ayatollah Khomeini, alltså den iranska Ayatollah, för att han skulle ge dödsdom mot Salman Rushdie. Annars skulle Salman Rushdie hade inte blivit känd i hela världen om Ayatollah Khomeini skulle inte vara hans reklamman. Okay. Karim, du är ännu en konspirationsteori här som är halsbrytande. Vad ska den leda till? Nej, jag tänkte bara fråga Lars Bilk om han har betalat någonting till de som har mordhotat honom. Okay. Vi ställer frågan där, tack. Hallå? Ja, vi hörde frågan. Varsågod Lars. Det är väl ganska osannolikt att jag skulle ha fått betalt av mina mordhotare. Nej, tvärtom. Karin frågar om du har betalt för att bli mordhotad. Ja, jag skulle betalt för det. Ja. Varför skulle jag göra det? Alltså? För att bli känd. Om du hade inte blivit mordhotad. Men ska vi ställa frågan rakt upp och ner nu? Då gör vi det. Du har... Jag har inte betalt någon, nej. Men dessutom att man får komma ihåg en sak som många inte har förstått. Alltså jag var ju ändå en av Sveriges mest kända konstnärer när det här inträffade. Jag hade ju gjort mig väldigt känd genom Nimi, som hade pågått under väldigt många år. Och jag har fått en otrolig uppmärksamhet i alla medier och allting. Jag har ju ställt ut alltså på väldigt många viktiga institutioner och annat. Så jag var ju liksom en känd konstnär. Och att jag sen skulle börja betala några för att mordhota mig för att jag skulle bli känd. Alltså, sånt kan man ju ligga och fundera på nätterna. Karim, du snackar i nattmössan. Jag pratar om en annan sak. Och jag ska ge ett råd till Lars Bild. Eftersom jag tycker att han som han gör, det är bra tycker jag. Och han skulle göra mot alla religioner. Alltså, alla religioner är egentligen skit, eller hur? Ja. Så varför du gör inga konstverk mot alla befintliga religioner i jorden också? Varför du gör inte det? Jag har gjort det också, men det är ingen som bryr sig om det. Alltså det är inte kristendomen och judendomen, alltså det bryr man sig inte om. Men där uppträder man ju då civiliserat, kan du säga. Alltså att man förstår att det är liksom en del av den tillvaro vi har, den moderna världen. Och det, man liksom tar de stötarna och... Ja, visst. Vill man göra det så gör man det, va? No harm done. Men då kan ni starta en konstgrupp och för att smutskasta alla religioner alltså på något sätt. Karim, vi tar det som ett förslag från din sida till Lars. Han gör en anteckning. Tack för idag. Okej, tack. Hej då.